På Södertälje fotbollsarena så tog Syrianska emot Djurgården. 3712 kom för att se den här matchen. Syrianska på en 12:e plats, Djurgården på en 8:e, båda lagen med 16 poäng. Det var Syrianska som skapade den första möjligheten, och det är Jorts Morad som gör 1-0 redan efter 33 minuter spel. Och det här är hans första mål för säsongen. Jorts Morad som fick chansen från start. Det är en perfekt avvägd passning av Dinko Felic. Morad trycker sig förbi Petter Gustafsson och målvakten Tommy Vaiho. Kommer lite på Mellis, men det är ett bra avslut av Jorts Morad och en bra start då för Syrianska i en första halvlek som var händelsefattig. Det började hända grejer i den andra halvleken. 51:a minuten, det är Kasper Hemmelainen som får en stolpträff på den här. Lolochanko rensar undan ett snabbt inkast här av Djurgården. Och Peter Nyman Mikkelsen får den här bollen, lyfter in den. Och målvakten Dwayne Miller slarvar och James Keane håller sig framme och trycker in då kvitteringen. Hans 6:e mål den här säsongen. Ett dåligt agerande av Dwayne Miller. Kan bara lyfta ut den här bollen till en ny hörna, försöker fånga in den. Tappar den. James Keane kan då göra ett av sina enklare mål den här säsongen och Djurgården tillbaka i den här matchen. Vi flyttar fram bara en minut och Johan Aneng, högerbacken idag, får en kalasträff och rammar ramen. Men tyvärr då för Aneng och Syrianska, ingen utdelning. Här tände matchen till riktigt ordentligt och lagen bytte chanser och ser vi vilken träff han får i ribban. Utvisning i den här situationen blir det. Rajalaxo rivs ner av Omar Jamo. Där är den 57:e minuten. Omar Jamo kom in i den 48:e istället för mittbacken Rabielia som fick kliva av skadad. Och i den 75:e minuten, ja, då rycker den andra mittbacken Harry Skenderavic, åker på sitt andra gula och Djurgården får spela med två man mer i nästan 20 minuter. Men det här är det enda man egentligen lyckas skapa under den här perioden. Det gick långsamt och ett ganska trögt passningsspel och Djurgården får ingen utdelning på det här numerära överläget och spelar för 7:e gången den här säsongen 1-1 och ligger kvar på en 8:e plats. Syrianska klättrar 2 placeringar till en 10:e med det här oavgjorda resultatet.